Hej och välkomna till Lankdammen med Kalle och Niklas. Idag så ska vi prata om anarkokapitalism. Och vi definierar anarkokapitalism i följande beståndsdelar. Det är anarkism, det vill säga det är ingen stat. Där marknadslag upprätthålls till skillnad från demokrati. Och de här lagarna är libertarianska. Så de här tre delarna då, anarkism, libertariansk lag och marknadslag ska vi ta och prata om idag. För alla skiljer sig, man kan diskutera anarki kontra stat, anarkokapitalism kontra nattväktarstat och marknadslag kontra demokrati. Och vi kan ju börja med anarki då, eftersom det är den mest grundläggande nivån som skiljer sig från det systemet som vi har idag och även nattväktarstaten. Alltså att det finns inte ett monopol på att bestämma vad lagen är. Och det är ju ungefär vad ska säga definitionen av en stat är. Staten är den slutgiltiga domaren för alla konflikter i ett samhälle. Det har definierats som ett våldsmonopol, som den organisation som kan som är ensam om att bestämma när det är okej att använda våld och vilka som det är som får använda våld. Och anarki, det är ju då att det finns ett flertal olika organisationer eller individer som hjälper till om att upprätthålla lag och ordning i samhället. Och ingen av de här organisationerna är ensamma starka nog att bestämma över alla andra i samhället. Det vill säga, de är inte tillräckligt starka för att slå ner de andra konkurrenterna tillsammans. Så om vi till exempel om vi skulle ha anarki i Sverige idag och det skulle finnas kanske, jag vet inte, 5000 säger vi, olika grupper som alla har sitt eget lagsystem eller som... Ja, men de har sina domstolar och polis och så vidare. Mm. Att ingen kan trycka ner sina åsikter om hur lagen ska vara på alla andra. Nej, så det anarkistiska lagsystemet som man även kan kalla ett polycentriskt lagsystem, det bygger på att det finns ett mått av samspel mellan dessa olika organisationer eller grupper i samhället. Och då kan vi gå vidare till punkt 2 kanske. Anarkokapitalism och nattväktarstat. För nattväktarstaten... Eller ska vi inte bara ta... Ja, marknadslag och demokrati. Ja, men det kör vi. Okej, så i staten så har vi olika statsskick. Man kan ha demokrati, monarki, militärjunta, kommunistisk diktatur och liknande. Ja, det finns olika sätt att få fram hur lagen ska vara. Mm. Att bara för att man har en stat så behöver man inte ha samma sätt att komma fram till hur lagen är. Och på samma sätt, och liknande är det med anarki. Man kan ju ha, anarkier kan se olika ut. I grunden så är det samma sak, att det är ett polycentriskt samhälle, men mekanismerna som finns för att få fram lag, de är olika i de olika samhällena. Mm. Och vi ska prata om marknadslag och demokrati. Och marknadslag är ett begrepp som vi hittar på för en halvtimme sedan. Men det är inte något, själva konceptet är ingenting som vi hittat på, utan det är helt enkelt för att separera sättet man kommer fram till en lag. Själva sättet är separera det från lagen vi vill ha. Bara för att man har marknadslag så måste man inte komma fram till libertarianska lagar. Och David Friedman, som använde sig av begreppet anarkokapitalism i Machine of Freedom, han pratade inte om anarkokapitalism så som de flesta förstår det idag, utan han pratade om det vi pratar om nu, nämligen marknadslag.
För att han sa det att ja, även om alla skulle så säga gå med på det här systemet med att man har privata domstolar och privata poliser, så innebär det inte att man får libertariansk lag. Men han menar att det är mer troligt att man får libertariansk lag med det här systemet än genom demokrati och andra saker. Och i en skillnad i en demokrati med en stat, i demokrati i en stat, så är ju alla med och betalar för sitt eget förtryck, eller vad ska jag säga. Minoriteten är fortfarande med i den här organisationen och betalar för att upprätthålla lagar som de inte vill ha. Och i en marknadslag så är det mycket svårare för majoriteten att få minoriteten att acceptera de här lagarna. Att tvinga på dem, för man måste själv. Om jag vill att det ska vara förbjudet med, ja, vad som helst. Jag kan inte. Heroin. Vad sa du? Heroin, kanske? Ja, heroin. Så måste jag betala för att hindra andra att använda heroin. Jag kan inte få de heroinanvändarna till att betala förtrycket själv. Inte lätt i alla fall. Nej. Nej, det skulle vara besvärligt. En annan skillnad är ju att, det är ju att med demokratin så måste alla följa samma lag. Det behöver man inte göra med marknadslag. Man kan så att säga betala för att upprätthålla sitt eget rättssystem. Som om till exempel majoriteten skulle vilja så här, nej men vi tycker att heroin är så hemskt och farligt så det måste förbjudas. Skulle man kunna upprätthålla ett lagsystem som om det är 5000 grupper i samhället och 4999 är emot heroin, så skulle man fortfarande kunna betala för att så att säga slippa leva under det förbudet som de andra upprätthåller. Så det skulle kunna finnas en grupp som, ja, inom den här gruppen säger att heroin är tillåtet, men att ifall det är konflikter med de andra grupperna så skulle man förmodligen förlora. Men man ska säga att man kan fortfarande ha en klick som inom den klicken så upprätthålls andra lagar än vad det gör med i konflikter mellan. Jag hänger inte med på det med vilken klick du menade där Ja, faktiskt. men jag menar alltså ifall i ett demokratiskt samhälle så har alla samma lagar. Men i marknadslagssamhälle så skulle det kunna finnas, även om de flesta är emot det, så skulle det kunna finnas en klick som inbördes har andra lagar. Det är det jag menar, kanske dåligt sagt men. Och sista, ska säga, gruppskillnaden är ju mellan anarkokapitalism och nattväktarstaten. Och anarkokapitalismen är då ett anarkistiskt samhälle med marknadslag och där är lagen libertariansk. Det vill säga, alla som vill leva och ha sina rättigheter upprätthålla, de kommer kunna få göra det. Och på samma sak inom nattväktarstat. Den enda skillnaden är ju hur, eller ja, den enda skillnaden är hur de här lagarna upprätthålls. Och den intressanta frågan är ju, leder marknadslag till libertarianska lagar? Är det mer troligt än att en demokrati leder till libertarianska lagar? Och ifall man har libertarianska lagar, hur lätt är det att komma ifrån dem med demokrati och kontra marknadslag? För att det finns ju en del minkar som har åsikten att nattväktarstaten upprätthåller negativa rättigheterna perfekt. Det är per definition. Och så att de diskuterar nattväktarstat kontra marknadslag. Eftersom de pratar om att det kan bli andra lagar. Men så påpekar vi då att i demokrati så måste det inte bli libertarianska lagar. Men då säger de i nattväktarstat är det per definition libertarianska lagar. Så att ja, om man ska diskutera saker så är det anarkokapitalism kontra nattväktarstat och marknadslag kontra demokrati.
och anarki versus stat. Ja, exakt. Att diskutera korsvis så här, så är inte det riktigt ja, intellektuellt hedligt, vad ska jag säga. Nej, för att då har man ju, alltså det är just det att man har på ett plan definierat vad som ingår i konceptet, medan det är inte det andra är mer bredare. Mm. Så att alltså marknadslag är större än anarkokapitalism. Och demokrati är större än en nattväktarstaten. Så man kan ju inte då heller, som man ska inte då från vår sida argumentera mot demokrati och ha anarkokapitalism som en alltså som en definierat, jag menar, alltså vi har anarkokapitalism är bättre än nattväktarstaten för att ni har demokrati och demokrati kan bli vad som helst. Mm. Så ja, så det är sant, alltså du säger att man ska argumentera på rätt plan. Ja. Det finns en hel del vinkar som är verkligen störande i sin argumentation när de gör det här vad ska jag säga, nirvana felslutet att sätta upp sin sak som en som ett ideal och jämföra det med en mer, ska vi säga, naturlig process i verkligheten. Och när man väl har definierat idealet så att idealet innehåller det som man vill uppnå, medan det som är motsatsen, att det inte håller det, att det inte nödvändigtvis innehåller det man vill uppnå, då är det, ja visst, då är det uppenbart att ert alternativ är bättre, eller att, ja, men och så kommer det väldigt störande argumentet från många minkar att om man vill konkurrera med nattväktarstaten, då vill man ju konkurrera genom att upprätthålla lagar som kränker rättigheter. Sharia-lagar och grejer. Ja, för det finns inget annat sätt att konkurrera med nattväktarstaten. Det är så det är liksom. Men där då har man ju redan gjort felet där, att man diskuterar inte anarkokapitalism kontra nattväktarstat, utan där är det ju marknadslag, att ni kan ha andra lagar som konkurrerar kontra nattväktarstat. Ja. Ja. Men det är just det jag skulle säga var att oavsett vilket samhälle man har, anarkokapitalism eller nattväktarstat, så måste en majoritet av befolkningen vara för libertarianska lagar. Att det skulle inte bli ett libertarianskt samhälle ifall det var bara du och jag som tyckte att det skulle vara så. Jo, ja, jo. Fast där finns det ju en skillnad mellan demokrati och marknadslag. Och säg att vi har och där kanske det, men säg att demokrati, så har vi att vi har regeln att den som har 51% av rösterna, de upprätthåller lagarna eller bestämmer vad lagarna är, mer eller mindre. Och där kanske inte det, i anarkin så skulle det troligtvis inte vara om 51% av befolkningen skulle vilja ha något förbud, så skulle nog de inte kunna upprätthålla det över resten av 49%. För de skulle vara tvungna att föra krig mot alla de 49%. Exakt, det skulle de inte kunna göra. Säga. Nej, vi har ihop det. Och bara en sak, du sa anarki mot demokrati, men i vår marknadslag mot demokrati. Men vad det jag vill säga, att i demokratin, så beroende på hur ja, statsskicket ser ut, så är det 51%, medan precis som du sa, så 51% skulle inte räcka för att få bort de libertarianska strömningarna i samhället ifall man har marknadslag. Mm. Så det är lite därför jag tror att marknadslag är bättre än demokrati. Man skulle kunna se det på ett annat håll också. Ifall man ska införa libertarianska lagar, så krävs det bara 51% i demokrati. För att, men det krävs inte 51%, det krävs mer än 51% om man ska komma från marknadslag till anarkokapitalism. Det krävs färre än 51%. Nej, men alltså ifall Vi är i marknadslag. Då får man ju redan direkt, ja det är sant. Så, men om man 51, ja. Ja, så alltså, det beror ju liksom på hur starkt folk känner för att, så att säga, förtrycka andra människor. Gissningsvis, om folket idag inte skulle bry sig så mycket ifall vi och några andra libertarianer åkte ut i ödemarken och förklarade att nu är det här ett liberalt område. Ofus. Ja,
Då kanske inte de flesta människor skulle bry sig speciellt mycket. De skulle kanske inte säga, om de säger, skulle du vilja lägga en hundralapp på att skicka poliser som slår ner dessa individer? Då kanske inte så jättemånga skulle vilja göra det, och det var den punkten du tog upp innan. Men de kanske skulle säga om statliga polisen åker dit, så tycker de att men det är väl okej. Mm. För att då har man ju redan betalt för det. Mm. Och man kan inte göra någonting åt det heller. Nej, exakt. Man har inget val, så här att om staten gör någonting, så alltså, du har inget val, du har ingenting att säga till om i en demokrati. Det är en sån stor lögn att liksom, demokrati bygger på att folket bestämmer. Ja, och öppen debatt och såna saker. Det är nonsens. Mm. Har så här, politikerna bestämt sig som att vi ska införa FRA eller ACTA, så behöver inte det finnas någon debatt om det, utan de för igenom förslaget. De flesta människor säger att nu har vi en ny lag, jag kan inte göra någonting åt det, det är lika bra att anpassa sig. Men det är en sak som jag tycker också, att ett marknadslag är mer ärligt än demokrati. Alltså, nu menar du kanske att det är mer anarki kontra stat här, men att åsiktsfrihet, att man får tycka vad man vill, den är inte egentligen värd så mycket ifall man inte får handla på sina åsikter. Att ifall du behöver inte vara kristen, men du måste gå till kyrkan och du måste be varje dag och du måste göra ditt och datten, och du måste lyda 10 budorden och så vidare. Spelar så mycket stor roll med det här att du får tycka annorlunda, men du måste fortfarande betala skatt, du måste fortfarande göra det här och lyda lagarna. Vad är åsiktsfriheten, är ju inget värd. Nej. Och jag kan en liknande sak som det här med att demokrati sägs vara så bra för att man kan påverka processen. Det är ju alltså tanken att om majoriteten vill få bort en politiker, så kommer de att kunna göra det. Men för en minoritet så spelar det inte så här nödvändigtvis någon större roll ifall det är så att det är så att säga 80% av befolkningen som har rösträtt, eller ifall det är 20% av befolkningen som har rösträtt. Mm. För i båda fallen så skulle man kunna säga vara tvungen att lyda under dåliga lagar. Mm. Och det är de flesta som man pratar med, om man säger att vi skulle kunna ha demokratiskt system på mat, att man röstar om vilka maträtter som är goda, och så får alla, det är bara de man får laga. Att då skulle inte, att det är ju väldigt svårt att påverka då att jag får igenom mina vegetariska rätter eller sådär. Men ifall vi har marknadsmat, så kan jag laga vilka jag vill. Mm. Det är ett mer, marknadslag är mer rättvist, verkar det på förhand, än vad demokrati är. Nu hörde inte jag det. Det är mer rättvist än vad demokrati är. Ja, exakt. De flesta är ju inte, alltså, om man ska vara demokratiskt, bestämma vilka man ska vara ihop med, och det finns ju massa saker som folk skulle, alltså, som man det är marknads att det är en marknad, men man tar det för givet att det här området ska inte vara en tredje part som är, eller alltså majoriteten som bestämmer. Ja, det är godtyckligt mellan vad gränsen för vad man som individ på marknaden får bestämma och vad som ska bestämmas gemensamt, så att säga. Mm. Så det jag vet inte, jag tycker att om man ska argumentera för demokrati, så får man ha väldigt bra argument. För att de flesta instinktivt, eller jag vet inte ifall man inte blivit indoktrinerad hela livet, skulle nog säga att ifall jag gör så här istället. Om vi ska rösta om vart vi ska gå och äta, och alla vill gå och äta på något annat ställe, och jag tycker absolut inte det, så går jag äta någon annanstans. Mm. Att man inte behöver tvinga med alla på allt. Mm. Mm. Ja. Det blir inte så långt avsnitt det här, ifall vi inte ska prata jättelångt till. Men, för det finns ju så otroligt mycket mer att prata om. Ja. Egentligen.
att om vi väl har marknadslag, eftersom det inte finns någon högsta instans. Hur fungerar det med när så att säga två individer från olika grupper har en tvist, hur löser man den? Mm. Hur bestäms lagen som, om det är så att du är med i en grupp som tycker att copyright är bra, jag är inte med i den gruppen, jag laddar ner en av dina låtar som du har släppt på nätet. Mm. Vad kommer hända då? Vilken lag upp, i den här konflikten som finns mellan oss två, vilken lag lyder, vilken lag bestämmer vad som är rätt och fel? Ja, speciellt i sådana fall där det inte finns, man inte kan göra en kompromiss för eller mot dödsstraff till exempel. Att ska en person dödas eller inte? Ifall jag är för dödsstraff och du är mot dödsstraff, så kan vi inte säga att vi slår honom lite eller, eller döda honom lite liksom, för då, då är det, ja. Men det tycker jag är värt ett helt avsnitt. Ja, då väntar vi med det. Ja, ta det nästa vecka. Ha det bra så länge. Ha det bra, hej.